Vad ska hända nu? Berätta här. Vi ska försöka käka upp det där så snabbt som möjligt. Alltså ni ska äta upp hela? Hela. Alltså jag vill inte ha någon jävla kärn. Och så få tuggor som möjligt eller vad handlar det? Nej, den som käkar upp först och den som dricker mjölk sist vinner. Var är min juice? Var är min juice? Det ska man tugga igen. Ja, tugga. Vänta. Okej, men kör. Nej, vänta. Knapra som kaniner. Det här kommer bli kul. Jallars. Okej. Okay. Nej, Maria. 1, 2, 3. Oh, okay. Oj. Abba! Herre, orka njuta. Har du ätit upp hela? Du då? Åh, vad kaxigt också. Reactions. Jag tänkte spela cool som fan. Såg du rysningen? Vad röd du har blivit i ansiktet. Zooma in ögonen. Det är solen. Du sitter i skuggan. Och det var din idé också, det är det som är det roliga. Vadå, så vänta om drick. Men drick mjölk, jag vet inte. Den som dricker sist förlorar. Varför får man inte sina reaktioner på dig då? Drick så här så jag ska dricka. Där var reaktionen. Läskig tänk på pappa. Vad är min tunga? Bitar. Vadå, den som dricker sist vinner eller? Sluta. Okej. Okay. Är det den som dricker sist som vinner? Men vadå, har ingen druckit mjölken än? Nej. Okej. Okay. Och sen ta te på det. Och varmt. Jag drack. Då står det mellan er två alltså. Men han såg inte stark. Jag har inte börjat med. Ja, tack för att du ligger upp. Vem vinner?